kom direkt från Finland med MS Aurora efter att ha varit 2 veckor i Vasa för att hälsa på min gamla mamma. Kom fram mitt i natten och övernattade i Umeå. Och jag sov faktiskt i bilen. Jag är ju primitiv när det behövs. Det gick bra. Jag ska hämta min hyrda van som är ombyggt. Jag startade väl strax efter klockan 2. Sen körde jag till Örebro. Så det blev 10 timmar körning. Jag var ganska trött när jag kom fram. Det var meningen idag att jag skulle åka till Helsingborg och kolla lite där. Men det blir lite knappt om tid för det var ju någon som hade försovit sig. Så jag tänkte om lite för jag ska vara i Malmö imorgon klockan 1 på dagen. Hos veterinären. Så att jag åker direkt till Malmö ikväll. Då åker jag via Jönköping därför att killen som hyr ut vanen, han hade ju glömt att sätta med gasolköket. Så jag måste in till Biltema och skaffa mig ett sånt. Sen på resan så är det min kompis Lilla Finn. Hakan på glaset. Han gillar ju att hänga skallen utanför när det är såna här mindre vägar. Det här är ju ingen större motorväg som så det går ju bra. Han var lite skeptisk att sätta sig i säkerhetssele, bilbälte. Han gillar buren. Så han var väldigt skeptisk på om det här skulle funka ens. Men om man bara vill med så måste man. Mamma bestämmer. Sen efter att jag varit i veterinären imorgon så kommer vi att åka över till Danmark. Jag kör så länge jag orkar där. Troligtvis någon övernattning i södra Danmark. Sen blåser jag över till Tyskland. När man har hemmet med sig så då kan man ju åka var som helst och stå var som helst. Så länge det är tillåtet. Nu har jag 2 veckor kvar av min sommarsemester. Det är så mycket som sista juli idag. Perfekt väder. Det är jättevarmt ute. Det var 28 grader. Varmt i bilen också så det gäller att ha på AC:n och få luft. Och kyla alltså fönstret nere. Jag jobbar ju som sjuksköterska i kommun, nattjour. Så det är väldigt skönt att få komma se ut i naturen, se någonting annat. Jag ska passa på att hälsa på lite släkt i Holland på vägen ner. Sen börjar jag jobba. Och det var 12 på söndag. Så då är det typ 11 månader till nästa ledighet. Ska skotta lite snö först. Det låter trevligt. Här är min första video så här. Så att vi får ta det för vad det är. Jag har bara min vanliga mobilkamera. Så det blir vad det blir.
Kan du säga hej till publiken? Längre. Ja, det är sett. Det är inte alla som har en levande GPS. Ja, vad kan man annat säga än att det är en underbar morgon. Vart ute på obligatoriska hundpromenaden. Dricka kaffe. Videobälte. Perfekt. Jag ska visa hur jag står i natt. Eller hur jag har stått. Så, vita skåpbilen, det är min. Så att... Och där borta vid bussarna, där är Hammarinen. Idag så ska vi åka till Puttgart via Ribbehamn. Det ska bli trevligt att komma iväg söderut, om vi säger som så. Så nu har jag plockat fram min euro, så de ska vara nära till hands, för det är det som börjar gälla nu. Kalle Anka-pengarna som jag brukar säga. Så var vi på väg med Prince Richard och till Puttgarden då. Jag hatar färjor, det är det värsta jag vet. Det är så träligt. Så vi får väl se om 45 minuter vart vi kommer fram. Jag har ingen aning om vart jag ska bo i natt, men det får vi väl se. Så. Ja, då får vi se. Ja, nu kan jag ju vara ärlig här. Jag måste säga att jag har ingen susning vilka vägar jag ska köra, vart jag ska. Utan jag följer en jättelång bilkö här nu och så får vi se. Jag vet i alla fall att jag ska till Amsterdam. Sen hur långt jag hinner idag, det är 7 timmar. Så jag vet inte om jag orkar köra 7 timmar idag. Man ska väl njuta av semestern också, va? Så vi får se. Båtturen tog i alla fall 45 minuter, så att det var överkomligt. Fick ladda plattan och telefonen, för solcellerna i den här bilen är väl inte någonting att hurra för, om vi säger som så. Jag är väldigt glad att jag har med en liten, vad ska vi säga, första hjälpen solceller. Det är en sån som man viker ihop. Det är väl kanske 60 cm gånger 15. Har några solceller på. Och den är väldigt bra. Så. Let's see. Kompanjonen är med. Jag har mat i kylen. Bark for Night. Den vill inte riktigt vara med.
Ja. Vi får se. Det är då i alla fall fint och platt. Precis som det är i min barndomsort. Österbotten utanför Vasa. Vi brukade kalla det för plattlandet. Eller Pampis. Vägarna dock kunde ju vara lite bättre, men man märker det lite mer tydligt när man sitter i en ombyggd skåpbil. Det är lite stötigt. Men vi får ju vara glada att hitta en grusväg. Eller hur? Lite positivt. Ja, det blir ju inte alltid som man tänkt sig. Eller hur? Men det finns ju något ont som inte har något gott med sig. Nu har solen kommit igen. Jag fick byta från sommarklänning till lite varmare där innan Hamburg, för det var så rackarns kallt och så började det regna. Så att, och nu har jag för varmt, för här är det ju jättevarmt. Jag har kört förbi Helle alldeles nyss. Och det var meningen jag skulle stanna i Bremmen för att ta in där på en camping/ställplats. Men jag fick vända och köra vidare. Och dessutom den där tyska gamla tanten, 65-ish, himla sur och tvär. Hon tyckte jag skulle ha läst på en skylt vid vägen där det stod fullt. Men det var bara det fanns ingen skylt. Men det var ju mitt fel. Att det inte fanns någon skylt, för att inte hennes karl hade satt upp skylten. Spara 8 minuter. Tryck på en ny vägbeskrivning. Snabbare runt. Ja, tack. Ja, då har vi Hamburg då. Jag har ju följt med många husbilsfantaster här på YouTube och man har hört dem berätta Hamburg. Oj. Och jag tänkte, ja men varför inte utmana sig själv? Varför inte åka igenom 3:30? Det var ju nice. Bilkön, starta, krypa, stanna, köra på ettan. Och just när man har satt i 2:an, ja men då blev det stanna och ettan. Så jag kan bara med erfarenhet säga, ha automatlåda. Kör för tusan inte med manuell låda. Höll på att få kramp i min vänsterfot. Inte kul. Och vägen från Hamburg till Bremen, där var det ju också dittan och dattan. Det var väl inte så där vidare skoj av detta växlande. Finnen, han hänger med. Stackars killen. Men han tycker det är helt okej. Tydligen. Vi har haft lite rastpauser. Och det är ju bra med dem längs autobahn.
Och sen har vi ju vägarna då. I Sverige ska vi inte klaga på dåliga vägar. Jag menar, det är en tårtbit dålig. Autobahn, det är hela tårtan. Tanken slog mig när de sätter asfalten. Har de gjort det tvärs över? För alltså det är som en tvättbräda. Det var några lastbilar som körde om mig till och med. Så att jag låg på 90, men tydligen var det för långsamt. Och sen många tyskar verkar att de har stulit sina bilar. De kör utav rackarns. Skitsamma om man har en släp bakpå. Spelar ingen roll. Kör bara. Men det gick goda. Så Bremen i rusningstrafik. Jag överlevde. Det jag. Så att komma från lilla Skellefteå, det... Ja. Det var bra. Då har man lärt sig det. Men det är väl ingenting att hurra för att åka Hamburg. Nu befinner jag mig i Kassel. Det är nordöst om Kassel i Tyskland. Det åskar och regnar och här är ganska så kuperat. Så det ekar mellan alla kullar. Och det vräker ner regn. Och jag kom precis tillbaks med hunden från promenad. Så började det bräka ner. Så jag hade tur. Jag tänkte, ska jag göra mat och gå sen? Eller ska jag gå med hunden? Och jag valde rätt. Tack och lov. Jag hade blivit alldeles för blöt. Då är det svårt att få det att torka. Men det betydde när jag skulle göra maten så... Ja. Det blir väldigt varmt instängt i en liten van och göra mat på gasspis, om vi säger som så. För det regnade ju in. Takluckan, det kan jag inte riktigt ta upp för det regnar in. Så nu ligger jag här i sommarklänning och svettas. Kolla. Den här platsen heter Celle. En pittoresk liten camping. Ingen wifi. El finns på stolpar, men jag har ingen elkontakt som passar in till det. Det är standard, så att ja. Jag har suttit och ritat som sig bör på såna här semester. Alltid hittar man något. Haft upp bakdörrarna ikväll och lyssnat på grannarna. Ett stort gäng med unga killar som stackarna sover i 4 stora tält. Drack öl och bada. Lyssna på fin musik. Så nu har man lyssnat på Smokey och allt sånt. Jag var inte så länge i Amsterdam. Jag gjorde det jag skulle och de ville inte vara med på film och jag har varit där förut, så att
det var inga nyheter för mig som så jag tog inga bilder eller filmade någonting sånt, utan jag ville tillbringa tid med dem eftersom jag inte sett dem på ett tag. Vad ska vi säga mer? Ja, även om man kommer till en campingplats vid lunchtid så blir det ingen plats som är ledig. Alla platser är nej, även om man ringer på förhand. Så att det kan man fet glömma. Men det här gick bra. Det är väl inte någon som vill bo här, inte vet jag. Men nu börjar jag leta mig uppåt. Så sakteliga. Jag börjar ju jobba på söndag. Det har suttit bra med lite semester efter semestern. Det blir mycket köra. Det har gått med hunden otroligt bra. Nu är han tacksam att ligga i framsätet. Och idag har det ju varit supervarmt. Och jag har 2 stora kyldynor som jag alternerar med. Så då först så fann man sig till rätta. Jag kör ju alltid med öppet bilfönster på hans sida och fläktarna på fullt gas. Ja, nu sitter jag här och kan inget annat göra. Klockan är 8:30. Det blixtrar, dundrar, smattrar på taket. Men jag är under tak. Jag behöver inte vara i något tält. Så lika glad är jag för det. Då ses vi sen. En annan dag.
cypress alleys go on for days. If you want to, we can go there, and to be there with you. Jamaica. In the summer, I'm out there fishing. When the catfish is ready to bite, and when the nets are filled with crawfish, it's a sight. If you want to, we can go there, and to be there with you. Oh, Jamaica. In the nighttime, when I go swimming, no gators even look my way. On my back I float there, hear the crickets chirping away. Yeah, if you want to, we can go there, and to be there with you. If you want to, we can go there, and to be there with you. Oh, Jamaica. Jamaica.